Största risken är att man blir förknippad med figuren som privatperson, rent socialt. Och det kan vara påfrestande. Har du varit med om det? Ja, tack. Lita på Vanheden. Man blir ju Vanheden och det är roligt i och för sig. Va? För det betyder att figuren har landat rätt. Släpp! Släpp! När den äntligen får lite nytta av sin makramekor så kan den väl få göra det ordentligt. Men man behöver den här och sätta och flytta den. Ja, men det måste ju fästas! Vanheden försöker få över en repstege med hjälp av en tyngd i slutet på en lina. Så att den som står på andra sidan ska ta emot linan för att sedan dra över repstegen. Ja, det var jag gjort. Är det hans egen konstruktion? Ja, det är en gemensam innovation. Många gånger får man frågan om det inte är väldigt mycket brunnberg i honom, men jag kan inte se att det är det faktiskt. Inte mer än att det kanske skulle vara önskvärt om det var på det viset. Men... På vilket sätt då? Ja, men att man vore kanske lite mer sprallig privat.